Hej hej, välkomna tillbaka till min kanal på YouTube. Idag är jag väldigt trött för vi behövde gå flera trappor upp och bära IKEA-påsar som var jättetunga. Och jag ska visa er vad som är i de IKEA-påsarna nu. Och ifall ni undrar, jag har börjat bli intresserad av radioapparater igen, de gamla. Och det är därför vi har det här. Vad jag tänker göra med de här och ha dem på utställning eller bara ha dem som dekoration. Så här, den första är en Nornan, eller hur man säger det. Den är brun. Jag ska bara ställa den här på den. Nu skrapar jag bordet, jag hoppas ingen märker det. Och den här första här, Nornan, från den där videon när jag testar radioapparaterna. Så den här fungerar, man måste hålla ner knappen, annars fungerar den inte. Och det som är speciellt med den här är att det här Nornan, ifall det här också... För jag går hit, då här har vi en TV, där står det Monark Radio TV, och det är Monark cykelmärket, som, och det är deras elektronikversion förut. Så den här Nornan ägde Monark Radio TV, jag tror de ägde det, jag tror jag är ganska säker att de ägde det märket, så den där är en Monark egentligen. Och Monark grejer, Monark elektronik, jag vet inte ifall det är ovanligt, men jag har definitivt inte sett så mycket av det. Och den nästa radion som vi har här är en Vega. En tysk radio, väldigt bra skick. Det här tyget är i väldigt bra skick. Och den är jättecool också. Den fungerar, men får bara in några radiokanaler, jag vet inte varför. Det är typ här inne, det är en, jag tror det är en högtalare från ett dyrt märke, och sen rören är Telefunken, som också är ett dyrt tyskt märke. Så de nästa är mindre, och de har, jag tror det var lite regn på dem, det var random. Så den här väger mindre, och jag ska bara tända här. Nästa som vi har här är en 1941 Radiola LM Ericsson bärbar radio. En väldigt cool radio. Och den fungerar inte för jag inte har batteri till den. Här är det lite där. Det finns lite mer information om den i min förra video. Och nästa... som vi har här. Nästa radio är den här. Det är en Philips. Det är en Philips. En Philips som inte fungerar. Men det är väldigt lika den där borta som fungerar. Och den här lilla grejen är nästan lika stor som min hand. Och jag gillar verkligen de här designen. De här gallret tycker jag är jättecoolt. Och sen är det bara en liten bakelit låda. Sen har vi en radio som är i värre skick. Den fungerar inte heller. En Concerton som
Jag vet inte ifall det är ovanligt märke jag har hört om. Det finns ganska mycket av det, men jag har aldrig köpt så mycket av det. Det verkar som att någon har målat den här. Det här är en originalfärgen. Den kan egentligen ha varit vit hela tiden, men färgen bara försvunnit. Men den är i alla fall ungefär lika stor som den här. Den är ganska cool faktiskt. Och det var faktiskt allt som jag hade med mig idag. Och vad jag försöker göra här är att jag försöker göra typ där jag har massor av gamla grejer. Och de här jag tog nu, jag ska ha mest av dem på den här hyllan. Och sen de större, jag hoppas att de får plats här, för jag vill ha dem där. Och jag ska bara tala radioapparater och ställa dem här och sånt. Och jag kommer faktiskt ta det i den här videon också, så måste jag göra lite editing. Men jag kommer nu flytta allt det här till mitt rum, och sen kommer ni få se när jag är klar. Nu har jag tagit in alla radioapparater här. Så här i hyllan bredvid min säng, då har vi först det här tom typ kassaskåp med ingenting där i. Så jag kan till och med öppna den. Jag tror det bara är 10 kronor här inne faktiskt. Jag ska se. Ja, det är ingenting här inne. Jag tror det var en... Där är det enda som var där inne. Så jag har ingen användning för den där än. Så jag hade bara den här. Och sen har vi Vega-radion som precis på plats. Det är typ där. Den här får inte ens plats emellan. Det är typ, det är perfekt storlek på den så att den får plats där. Sen har vi den här radiolåsen. Den här Nordnan, hur man säger. Och den här hyllan är inte så stabil. Men jag tror inte att den kommer rasa. För det är typ mest tyngd där nere. Så det kommer nog inte rasa någonting. Och det är bra. Sen har vi här i fönstret. Då har vi den här. Philips-radion. Och sen... Concerton, och den här sätter jag bara, för här kan du inte ha någon radio eftersom att den där grejen är i vägen. Och sen en till Philips. Om bara jag skulle ha en till att ha där så skulle det bli bra. Jag kan den här då kanske få plats där. Jag vet inte ifall den fick plats. Jag ska se, jag tror det är den här lilla cykeln här. Jag tror hjulet var i vägen. Nu kanske den får plats här. Så, den fick precis plats. Så, nu är det radioapparater här. Vid fönsterraden. Och jag tror ändå att jag kan öppna här. Ifall jag flyttar kabeln så kan jag öppna där. Och sen har jag lite andra radioapparater här ändå. Som jag tog tidigare. Det är den här Philips och... Jag har nästan exakt en sån här som jag kan ställa där. Eller ställa en telefonkanradio där. Sen har jag också den här. Och den har typ bästa ljudet. Så nu har jag gamla cyklar här inne. Och gamla radioapparater. Så det har varit ganska bra ändå. Och jag tror jag kan få plats med en till radio där också, ifall jag hittar den.
Så det kommer allt för den här videon, hej då.